För att nå viss rättsinformation måste du gå genom bibliotekets webbsida. Men all information från den offentliga förvaltningen, alltså från regering, riksdag, domstolar och statliga myndigheter, finns fritt tillgängligt på webben. En webbplats som samlar länkar till rättsinformation från den offentliga förvaltningen är lagrummet.se. Allt material som det länkas till här är fritt tillgängligt på nätet för alla. Det är inte nödvändigt att gå igenom Lagrummet för att nå rättsinformationen, utan du kan också söka direkt i till exempel Regeringskansliets rättsdatabaser och på Riksdagens och Domstolsverkets hemsidor. Men Lagrummet kan vara en bra plats att utgå ifrån när du vill hitta den fritt tillgängliga informationen, eftersom allt här finns samlat på ett ställe. I vänstermenyn på Lagrummets sida finns rubriker och ingångar till olika typer av rättsinformation. Rubrikerna leder till länklistor med de fritt tillgängliga databaserna. Förutom alla länkade rättsinformation hittar du också under rubriken Lär dig mer en ordlista, en beskrivning av rättsprocessen och en samling med vanliga frågor och svar. Varje lag som stiftas och varje lagändring som görs får i Svensk författningssamling, som förkortas SFS, ett eget nummer, ett så kallat SFS-nummer. De första fyra siffrorna i det här numret består av året då lagen kom till eller ändrades, följt av ett kolontecken och därefter ett löpnummer. Vi ska söka fram en lag och se vilka ändringar som har gjorts i lagen. Lagen i fulltext går att söka fram direkt via Regeringskansliets rättsdatabaser, men också via riksdagens hemsida. Du kan också, om du har alla uppgifter om lagen, söka fram den genom att googla. Jag kommer i detta exempel att visa hur man söker upp fulltexten av en lag genom riksdagens hemsida. Du kan välja att gå till riksdagens webbplats genom att klicka dig fram genom Lagrummet, men det går också bra att gå direkt till riksdagens hemsida. Klicka på Dokument och lagar och skriv in namnet på den lag som du vill läsa. I det här fallet söker jag efter Föräldrabalk. Klicka på lagen i träfflistan. Högst upp ser du grundförfattningens SFS-nummer, 1949 .381. När du scrollar ner ser du lagen i fulltext. Högst upp i dokumentet finns också länkar som leder in till Regeringskansliets rättsdatabaser. Också på Regeringskansliets sida finns lagen att läsa i fulltext. Vi ska klicka på länken som leder till ändringsregistret i Regeringskansliets rättsdatabaser. Ändringsregistret kallas också för SFS-registret. I ändringsregistret listas alla lagändringar som har gjorts i en lag i kronologisk ordning. Varje ändring får sitt eget SFS-nummer och i anslutning till dessa ändringar finns uppgifter om de eventuella förarbeten som har föregått lagen och lagändringarna. Ett annat sätt att nå SFS-registret eller ändringsregistret är att använda Lagrummets länksamling. I vänstermenyn klickar du på Lagar och förordningar. Högst upp finns länken till Register över Svensk författningssamling SFS. Här kan du skriva in ett ord eller ett SFS-nummer. Du kan följa arbetet med att skapa de nya lagarna eller lagändringarna genom att läsa förarbeten. Förarbeten ligger i grund för de lagar som kommer till, och när du har tagit reda på vilka förarbeten som föregått en lag kan du söka fram dem via Lagrummet. Det finns också fler vägar att gå. En möjlighet är till exempel att googla fram förarbetena. I Lagrummets vänstermeny finns rubriken Förarbeten. Den här rubriken leder till en lista över ingångar till olika typer av förarbeten. Förarbetena finns på regeringens, riksdagens och lagrådets hemsida. Jag ska söka fram en proposition. En proposition är ett exempel på ett förarbete. En proposition är ett förslag från regeringen till riksdagen om till exempel en ny lag. Jag vill söka fram ett förarbete till en lagändring i Föräldrabalken. Och för att söka fram propositionen klickar jag på Propositioner och skrivelser. Här skriver jag in propositionens nummer. I träfflistan hittar jag propositionen och klickar på den. Jag kan scrolla ner och läsa propositionen direkt här, men jag kan också öppna den som en pdf. I propositionens tredje kapitel, som har rubriken Ärendet och dess beredning, som alltid finns med som en del av en proposition, finns en redogörelse för ärendet. Här hittar du hänvisningar till eventuella utredningar som har föregått propositionen. Det kan vara SOUer, Ds, alltså departementsserien, samt eventuella kommittédirektiv och EU-direktiv. I Lagrummet finns också länkar till rättsfall som blivit vägledande, så kallade vägledande avgöranden. För att nå länkarna väljer du rubriken Rättspraxis i vänstermenyn. De här länkarna leder till Domstolsverkets webbsida och till statliga myndigheters webbsidor. Klicka på länken Domstolar och klicka sedan på databasen Vägledande avgöranden som leder till Domstolsverket. Här kan du sedan söka efter avgöranden på flera olika sätt. I sökfältet för Avancerad sökning kan du söka på Domstol, Avgörande datum, Ord i rubriken eller i referatet, Lagrum eller på en Målnummer och referatnummer. I Lagrummets vänstermeny finns det ingångar till myndigheters föreskrifter och till internationellt material. Myndigheters föreskrifter länkar direkt till de statliga myndigheternas respektive webbsidor. Under Internationellt material finns länkar till databaser som innehåller EU-rätt och Sveriges internationella överenskommelser. Nu vet du lite mer om Lagrummet. Lagrummet är alltså en bra utgångspunkt när du vill hitta fritt tillgänglig rättsinformation från den offentliga förvaltningen.